Where is it? Hong Kong eller Venezuela? Ja. So what is it now? Het størst. Ja. Fantastiskt. Nej, inte annat. Nej, inte chans. Vad är klassen? Ja. Jo, helvete det gott. Ja, det är störst. Det är det största. Nej, jag är inte rakt ut. Jag är rakt med en tattardyste. Men vi spelar så fantastiskt där och det är bara fantastiskt att vi klarar att göra så gott. Ja, vi får fram på vägen. Vi klarar halva jognalysten och men det tänder jognalysten och det är fantastiskt. Det är det bästa när det är bra. Det är störst, det är otroligt. Jag drar med det bästa månaden. Nej, det är inte rockna. Jag har aldrig vet att det var inte som vi hade morgon hon var rätt viktig. Vi fick gå systemet till dem på oss. Vant alla men check dem och ja. Hade vi hade bra till hopen där ja. Runt vad de. Det var alltså Det är uppskrivet, det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Är det bästa som du spelar? Ja. Det går gott det där. Men jag stackar över vägen och vägen står rejält väl där. Så det gör det nätt för mig. Allt check var gott det. Allt check var perfekt. Prata om den vägen. Ja, jag förstår för början när 5 mål kom fram och så helt bara stön och ta in. Så vann vi ett mål eller kallar det. Störst är det. Oj, vad man har störst alltså. Ja, det är uppskrivet. Kom med dig. Tack för det. Congratulations. Thank you. Ja, stämmer. Congratulations. Oh, hey! Ja, ja. Ska du göra det? Ja. Thank you. Tack. Jätte. Thank you. Yeah!